Yeah. Yeah. I början när jag lär in det här så går jag bara och matar här jättenära väggen. Matar hela tiden här. Sen så börjar jag sätta signal på det. Och så matar jag efter beteendet är klart. Så då säger jag tryck. Pekar. Det här är handsignalen då. Ja. Och där var beteendet klart. Funkar verkligen jättebra ifall man bor i stan och det är mycket trånga gator och så. Och en fasad. Och det är mycket fasader. Då kan man faktiskt ha det som en liten nödlösning. För att bara hantera mötet i stunden så det inte blir så illa. Sen funkar ju inte det här på alla hundar. Men det kan vara någonting som ni kan testa, tänkte jag. Jag kallar det för tryck. Och uppgiften blir för hunden att trycka sig in mot väggen. Och har man en större hund så kan man hålla den i selen när man gör det här. Så man får lite bättre grepp. Ni får prova er fram och hoppas att ni kanske gillar den här. Tryck mot en vägg. Lite tajtare. Ja, och fri.